Hur stor är sannolikheten att få två stycken rätt om man då har två frågor? Man chansar hejvilt på de här två frågorna och man har en chans av fyra att gissa rätt då. Så sannolikheten för två rätta svar blir då att man har en chans av fyra att gissa rätt på första, så ett delat med fyra. Och så sen nästa fråga så finns det ett gynnsamt utfall som är rätt av fyra. Så en fjärdedel gånger en fjärdedel. Ett gånger ett, det är ett. Fyra gånger fyra, det är 16. Så sannolikheten för två rätta svar är en sextondel.